allihopa, boys and fan, och välkomna till en ny video på YouTube. Idag hade jag tänkt ge er Quidditch Road to Glory. Nej, Quidditch Project, ni får rätta mig om jag säger Road to Glory någon gång. Episod 1, egentligen 0, men ja, egentligen 1. Skitsamma. Innan ni frågar vad Road to Draft är. Ja, det kommer inom kort. Men jag känner att jag vill att göra den här sen Rosenbergs Road to Glory slutade. Jag vill att göra den här sen jag fick reda på att han var skytteligan och fattade att han skulle få en timeout season. Jag vill att göra den här videon i en vecka nu sen han fick en timeout season, för att jag har inte hunnit och inte gått ihop med planerna. Men idag har jag det. Kan vi nå, vänta 1000 likes. Jag vet, 1000 likes, för att det är en ny serie, och det kommer en giveaway den här månaden om vi får 1000 likes. Just hinting. Kolla, vi har en ny facecam. Det betyder att det blir bättre videos förhoppningsvis. Den här kameran kan fucka upp helt totalt också. Jag ber väldigt mycket om ursäkt om det händer. Men jag har tänkt på det här om att jag har haft ganska bra kvantitet på mina videos, men jag har inte haft kvalitet på mina videos. Jag har inte tänkt på det så mycket förut. Jag tänker tänka på det nu. Ni som prenumererar, tack som fan för att ni prenumererar. Nu ska vi verkligen försöka göra så bra slags videos som möjligt. Göra så rena videos som möjligt. Försöka göra så bra. Jag har försökt fixa den här micken i Audacity nu. Så att den ska låta basig och bättre än vad den har gjort förut. Jag har fixat så att camen ska fungera. Det tog jättemånga timmar. Jag har försökt uppgradera lite settings på min dator. Så att jag kan få bättre kvalitet på gameplayt. Jag har förstärkt allting, för jag har inte orkat tag i det förut. Och det kan jag nu. Idag är vi här med Quidditch Project episode 1. Och det är galet det här. Jag är så jävla taggad. Quidditch Project är en serie jag har velat göra sedan 2015. Vi börjar alltså med ett helt Norrköping-lag. Inte alla bästa spelare, men jag tänker att vi har det här laget från början. Vi ska byta ut det ganska fort ändå. Och nu går vi över till playerlisten. Här ser ni alla spelare som är med här i serien. De här har vi att välja på sen. Jag har en utmaning till er. Ni ska få säga 11 spelare som ska vara i den sista raden. Den som får mest kommentarer på de 11 spelarna som är era favoritspelare som inte är med här, den kommer få, och de måste vara svenska. Så det är typ era favoritbrons och silver, era favoritlag som ni vill ha med. Den som får flest likes, den kommer få den kommer jag ta. Eller om jag tycker att någon är speciellt bra, men antagligen den som har mest likes. Så kommentera vilka 11 spelare ni vill ha där nere, så får jag se vilken jag väljer. Om det har mest likes eller om den är bäst, vilket som känns bäst vid det tillfället. Det här är playerlisten i alla fall. Vi kommer lägga till 11 nya spelare nästa gång. Och vi kommer få, genom att Kujovic gör ett mål, får jag 2 spelare. Ni kommer fatta snart. Jag har den här burken som har massa lappar i sig. Som ni ser här. Om jag bara gör så här och tar upp en på skoj nu. Vi tar upp en här och ser vem det är. Om jag hade fått välja nu hade det blivit Olsson inform, Jonas Olsson inform och Milosevic. Så att så kommer det se ut. Det kommer vara 2 spelare. Jag kommer ha en från en bra. Som ni ser nu är det Zlatan och Tibbling som är samma. Eftersom han är först och han är sist. Så det kommer vara näst först, den som är näst sist. Så alla hör ihop med varandra. Så ni kommer kunna lista ut vilken som är vilken. Och jag märker nu att det är Bahoui som finns i 2 delar. Det var lite så här. Det var lite konstigt nu. Jag ber om ursäkt för det. Men så kommer det lägga till. Jag kommer ändra playerlisten så att Bahoui inte är med nästa gång då. Förlåt för den, jag hinner inte ändra nu. Men som ni ser i playlisten så finns alla spelare här. Och som ni ser så är det helt random. Jag skakar den jättemycket och jag kommer göra så utan att ta. Ja, som ni fattar. Och hur får jag då spins? Eller som jag tar ur burken. Kujovic gör ett mål. Jag får 2 spelare alltså.
Kujovic gör ett hattrick så får jag en sån uttag. Blir Kujovic matchens lirare så får jag ett. Målet med serien är att få Kujovic till 100 mål och ha alla spelare. Och då kommer vi avsluta serien med en riktig, då kommer vi ge bort alla spelare eller någonting. Jag kommer ut med sån fakta sen. Men vi ska ta titt på Kujovic kort här. Som ni ser har han 865 pace, inte det bästa, men kolla här. 76 dribbling, 82 skott, 83 physical, 65 passning. Spelmotor har han just nu. Jag kommer sätta på Jägare om jag tycker att det känns bättre sen. Jag har en andra på marknaden. Det första som poppar upp kostar 300k. Den oj. Ja. Det var lite konstigt, men den andra som poppar upp, eller den första som poppar upp kostar 300k, den andra som kostade 20k. Så vi får se hur det går. Men det är i alla fall reglerna och hur det kommer gå till. Vi kommer spela online single matches. Ska vi se hur det blir. Så nu är vi i segmentet där vi ska spela en match för dagens video. Som ni ser har vi laget här. Vi har Kujovic, vi har Mitov Nilsson i mål. Vi har ett väldigt bra lag helt enkelt. Målet är då att få 100 mål med Kujovic och ett fullt guldlag. Alltså vi ska fylla hela det här laget. Det ska bli väldigt intressant att se hur långt vi klarar. Oj. Fick bara sänka där lite grann. Så här kommer det i alla fall se ut. Vi hoppas på att få ett mål. Då får vi en dragning, alltså två spelare. Eller får vi tre mål så får vi fyra drag. Det är jättespänt, det blir jätteroligt. Ja, nu kör vi in i första online single matchen. Jag ber väldigt mycket om ursäkt för det här uppe. Hoppas det inte kommer störa allt för mycket. Det är ljus alltså som kommer in som jag förhoppningsvis ska försöka ta bort i nästa match. Jag försöker på ett nytt format, jag har fyrkant i cam nu. Får se hur det ser ut, ni får säga till om ni tycker om det. Han har väldigt, väldigt dålig lag, han har till och med CDM på mittback. Så förhoppningsvis ska vi få några mål med Kujovic och få några spelare till det nya. Laget kommer ju så få, alltså obviously inte vara så här hela tiden. Vi kommer ju uppgradera vårt lag så att det får en högre rating hela tiden. Så snart kommer vi börja möta guldlag. Men det är skönt att få den här starten så vi kan få 100 mål ganska fort. Då går vi till Emir. Emir! Boom! Nej, synd. Lavan! Oh my god, vad nära. Så vad fan gör han? Han spelar som Biko Ecken och bara håller bollen och sen vinner på tur. Det är exakt så det kommer gå i den här matchen. Du hörde det här först. Spring iväg Bergkrot så kan jag sweata in den sen. Vi kan trampa så vi kan få ett mål med Kujovic. För det är enda sättet vi kan få ett mål. Fake shot. Nej men vad fan Bergkrot. Så ramlar han till och med. Så bra är du på att dribbla. Ej, vilket jävla frisparkslag vi har ändå. Han får rött kanske. Nej. Via Alba tror jag han heter. Ska vi se Stadsema. 80 frisparkar. 89 kraft. 79 skruv. Och 78 i straffar. Vi hade jättebra läge. Kom igen Kujovic. Nej, vad fan. Bättre, han har bättre frisparkar än Ronaldo. Oj, oj, oj. Till Kujovic. Spring. Åh, det är snyggt av Kujovic. Emil, lägg in den. Vi har 1-0, vilket jävla mål Emil gör. Kolla här, det är ett compilation goal på högsta nivå. Jag vet, jag ska ändra hans nummer till 10. Men vilket jävla mål, han ser inte alls ut som han gör i verkligheten. Men kolla vilket jävla mål ändå. Han dribbar förbi hur många som helst och lägger in den i bortre. Jättesnyggt, let's go. Fram dit. Till Kujovic, jag lägger in 2-0 för denna klubb. Vi har 2-0. Kujovic har två mål på typ 2 minuter. Vilket jävla mål också. Eller nej, det var inte alls snyggt. Det var tramp på högsta nivå. Men vi har två mål med Kujovic. Vi har 98 mål kvar att göra. Han ser ut som en jävla uteliggare här. Men han är Kujovic. Han får göra vad fan han vill. Och Bergkrot. Skjut! Vad fan Emir, vad fan. Du kan inte stå i vägen bara för att få tjuva med ett litet mål. Traustason skjuter av han nära. Shit, det är sjuka skott den här matchen. Om vi gör ett mål till så kommer vi få
med Kujovic. Om vi gör ett mål till med Kujovic så kommer vi få två stycken. Eftersom det är plus hattrick också, så det blir jävligt nice. Skjut! Är man igen? Nej, ja, men vad fan, Kujovic. Oh, Bergkrok tar bara den. Bergkrok skjuter. Oh my god. Alltså jag gör ju så jävla tabbar. Ska vi börja göra bissa? Jag hade gjort bissa. Nu får vi dock straff. Han gör ingen bissa, men det blir rött kort till honom. Kujovic hade kunnat göra bicykleta mål där. Jag hade gett det 700 poäng. Ska vi ändra reglerna? Ska vi göra det? Ett bicykleta mål ger en extra. Kanske ska jag göra det. Vi får se. Jag hade gjort bicykleta där i alla fall. Jag är jättehype av hur vi skulle göra bicykleta. Vi kommer göra jättehårt i höga krysset. Boom! Lika bra straff som Erdal Rakip i BK Häcken mot Malmö FF i finalen. Kujovic kan rätta till sina misstag här. Boom! Oh my god, vilket mål! Vilket jävla mål! Kujovic gör 3-0. Vi har fyra stycken grejer från den blå burken. Vilket jävla mål. Shit alltså. Ska Bergkrot få göra ett långskott? Precis som Kujovic. Oh my god, vad nära. Shit, jag tror det gick i mål. Till Traustason. Som kommer igenom. Vad ska vi göra? Traustason. Alltså det är bara Emil som kan göra mål i det här laget. Helt sjukt. Nej, han är så stilla. Men det känns fel att göra mål nu. För nu är Ilström ju inte ens. Nej, vad fan ska jag göra? Spela, snälla spela. Kom igen, du behöver inte stå AFK i 20 minuter. Han kommer slå AFK i 20 minuter. Oh my god, jag orkar inte. Kujovic får alltså 3 mål. Det betyder att vi får ta 4 grejer från flaskan. Eller den blå burken. 4 stycken. Det betyder 9 nya spelare. Let's go och se vilka det är. Okej, ska vi se. Vi ser alla spelare här. Jag kollar inte. Ni ska få se den före mig. Jag ska bara se så att det är rätt håll. Så är rätt håll. Vem är det? Det är Berg in form. Yes, och Robin Quaison som ni ser här. Det är Berg in form och Quaison är de första. Nu har vi 3 stycken kvar. Nu är jag väldigt taggad. Vi ska åka lite först. Oj, herregud. Okej, vi ser vem vi ska få. Jag kan läsa själv här. Ändå att jag visar upp. Milosevic och Olsson in form. Jäklar, vi har 2 stycken in forms och 2 stycken bra silverspelare. Nu tar vi nästa. Kommer någon signal så jag lägger tillbaka den. Jag har faktiskt inte öppnat den. Nu kommer det se så jävla fult ut för kameran. Jag vet inte ens om jag kommer kunna synka det här. Ja. Vi får se. Vi tar en ny lapp. Det är Hellander och Toivonen. Vi får Toivonen som spelare. Helvete, det vill jag inte ens. Vi tar den sista. Det är ganska många kvar. Kom ihåg att skriva era kommentarer där nere. Den sista är Sam Larsson och Gustafsson in form. Get in. Vi går och köper alla de här spelarna så får vi se hur det blir. Så här ser laget ut. Jag tycker det ser väldigt bra ut. Vi har en 4-star skill move spelare längst upp. Jag menar, har Gustafsson 4 stjärnor för inte? Nej, det har han inte. Har Quaison det? Nej. Men vi hoppas verkligen Toivonen har det. Nej, jag skojar. Vi har ett väldigt bra lag, vi har väldigt bra defense. Vi får tyvärr spela Hellander på högerback. Vi har ganska dålig kemi. Vi har väldigt dålig kemi faktiskt. Men jag tycker det ser väldigt bra ut. Kom ihåg att kommentera era spelare ni vill ha. Nu lägger jag ifrån de här spelarna i på bordet. Vi har de här kvar. Kom ihåg att lägga till 11 spelare i kommentarfältet. Så här ser det ut. Hoppas vi ses i nästa video. Ta hand om er. 1000 likes. Kom ihåg, det hade varit helt galet. Hej då.